Som kock tror jag att den styrka jag har är att jag är väldigt noggrann och jag är aldrig nöjd. Aldrig någonsin. Det får gärna att bli bättre hela tiden. Jag var med förra året och det var väldigt tufft. Jag hade kunnat göra betydligt bättre ifrån mig, känner jag. Så det ska jag göra i år. Mina styrkor i köket tror jag är att jag har bra smakbild och duktig på att sätta smakerna och få saker och ting att smaka mycket. Så det kommer jag verkligen ta fasta på. Jag är en tävlingsmänniska, det kan jag villigt erkänna. Jag tycker inte om att förlora. Jag har ju tävlat i boxning och det är också press och stress och lite tempo i det. Jag är absolut en fighter, jag ger mig inte i första taget. Jag tar gärna en smäll för att ge två. Så att de kommer få en bra match. I år kommer jag inte komma femma, åtta, sjua, någonting. Utan i år kommer det bli nummer ett. Jag är helt säker på det.